Instrumentet dragspel uppfanns på 1820-talet i Tyskland av en organist vid namn Friedrich Buschmann. När han skulle stämma sin orgel behövde han en referenston, så han uppfann bälgen och satte en stämma på den. När han drog i bälgen sjönk den sakta ihop och då fick han en ton. Dragspelet utvecklades ännu mer runt 1940-talet genom att sätta fler toner på bälgen och spela med både höger och vänster hand genom olika typer av pianoteknik. Då fick man vad vi ser här, ett ackordion. Vi har några hjälpmedel för att hålla det på plats. För att slippa hålla i det så spänner vi upp det på axlarna med två remmar. Och vi har en rem vid vänster hand som gör att vi kan dra bälgen utåt och vi kan skjuta bälgen inåt. Och bälgen, det kan man kalla dragspelets lunga. Utan den får vi inget ljud. Och den är relativt enkelt uppbyggd om ni har sett en rälsbuss i Stockholm. Den kan kröka sig och vika sig. Och den är fylld med luft. Och luften för ett dragspel är som blodet för en människa. Det behövs. För i dragspelet så är de här stämmorna jag pratade om tidigare satta på snygga rader överallt. Och var stämma ljuder för var och en knapp. Och var och en knapp är då var och en ton. Tonen alstras genom att vi har en stämma. Den ser ut lite grann som ett vickande finger. Den sitter fast i en ställning som ser ut som två andra fingrar. När luften passerar genom så svajar tungan. Och ju snabbare tungan svajar, desto högre ton. Allt det här bestäms då av hur lång tungan är, hur tung den är och hur styv den är. På så sätt kan man bestämma att just den här knappen går till en viss tunga som har en viss frekvens, en viss ton. Och ett dragspel ser ut så här. Den basala uppbyggnaden är att vi har en höger sida som man kan se på om man behöver. Det är här man spelar alla melodier. Allt från de enklaste till de svåraste. En som ni känner igen är... och så vidare. Till det så har dragspelet på vänstra sidan en basdel. Alltså som det låter. En bas, ett komp. Om man ska översätta det till folkmusik så är det nästan en kompgrupp med en kontrabassist som brukar spela. Och då en gitarrist som spelar baktakt med ackord. Kontrabassisten och gitarristen jobbar ofta ihop. Och när de jobbar ihop så brukar resultatet bli. Och det kan vi spela själv. Thank you.